Rickard här igen och välkomna till ännu ett avsnitt av Wild Star Beta. Woohoo! I förra avsnitt så försökte vi locata en massa ballonger. Explosiva medel, vad heter det? Så just nu Nej! Springer ifrån er. Jag orkar inte mer. Jag ska leta såna kanoner som är där uppe. Nej! Not enough endurance. Okej, jag ska hila mig själv. Okej, så att igår så köpte vi ett... det var ett one time med heal kit. Okej. Följer de fortfarande? Nej, min pufferbot har inte mycket... Wow, det är stora spindlar. Stora myggor. Hur kom jag upp dit? Anti-air cannons. Där är den ju. Hur kom jag upp dit? Det är frågan. Jag kan inte... Jag klickade precis F och säger en sabotage. Saboterar jag den här masten då? Eller nej. Den står på tänkte jag. Men nej. Want a double kill? Double kill. Jag fick en double kill. Yeah. Oh, vänta, kan jag söka droppa lite items? Nej. Okej. Okay. Och min bot dog. Okej. Okay. Men burn dregs. Burn ett par dregs, houses, typ, grejs. Har vi som en liten task att göra. Jag fattar fortfarande inte hur man tar sig upp där, kanske bakifrån, gissar jag. Dreg tents. We're gonna burn. You're welcome. Här är det tredje Greg-tentet. Burn! Nej. Fy. Double kill. Okej. Okej, men nu måste vi tactical nukes, tänkte jag precis säga. Anti-air balloons. Jag tror jag ser en väg här. Där uppe. Jag går upp där. Tror jag. Hoppas jag. Jag tror det såg suicide crab. Nej. Jag springer igenom dem. Okej, jag tror att det här är rätt ställe. Det verkar som det. Ja, de har battle boats. Ja, this is right. Scientist thing unlocked. Okej, nej! Kom igen. Scanbot. Jag har en scanbot.
deactivated BattleBot. Den kan jag skanna. Okej. Ska jag skanna någon mer? En till deactivated BattleBot. Kan ta och skanna den. En till deactivated BattleBot. Kan ta och skanna den. Hacked BattleBot. Okej, den här grejen, det är den vi ska sabotera. Sabotage. Rapidly press F. Yay! Kaboom! Maximum kaboom power activated. Yeah. Alright, nu har vi en till här som vi ska... Okej, F-sabotage, nej. F-sabotage, F. Kaboom! Hur många var det? Jaha, 63%. 60%. Här har vi en till. Jag hoppas att det är sista. Jag ser inga fler. Så jag gissar att det är sista. Sabotage. F. Okej. Okay. I have direct hits on multiple targets. Good shooting, Stinger One. Now, let's finish them off. What the bloody hell is that thing? Destiny, are you reading this? Oh my god. You're a go with Mondo. Respect Mondo, okay. Tactical demolitions, we will ha... ingenting, faktiskt. What? Mondo busy? Nej. Okay, you must have you deserve thanks! Mondo deserves more! Mondo totally hired you! Okay, den här kan vi scanna! Scan it! Wow! Vi har en massa grejer att scanna här. Ja, där dog min scanbot här. Okej. Okay. Missed call. Calls pending. What? Mondo busy. You have good news. Science I can't find wait. You, Mondo. Don't blow it. Jag orkar inte kill Scarbide Griggs, guys. Jag orkar inte med dem. Kill någonting great forces. Jag orkar inte med. Det är bara tasks man inte behöver göra för att plita. Okej. Okay. Mondo's axe. Nej, Mondo. What? Mondo busy. Okay, time to continue assault. Maybe you even die for domination this time. Do not fail. Mondo likes you. Don't want to have to blow you up. Nej. Du behöver inte blow mig. We'll cover you. Vad är det jag ska göra? Måste jag dö såna forces? Var är de? 300 meter dit. Kom igen, är den här grejen vi ska till kanske? Data grab. Hack all the terminals. 0% access. Boost! Biggest one yet. If you can get power to the... Okej. Access the Megatech Terminals. Då säger det där en Megatech Terminal. Ja, Megatech Terminal. Sneaky. F-hack. Okej, det är bara två stycken. Så såg jag en andra. Over here. Det är en Megatech Terminal. Yes. Nej, okej. This is personal. Double kill. Double kill, yeah. Triple kill. Oh, triple kill! Okej, här har vi, ska vi hacka den här grejen. Åh nej, jag har fullt inventory.
kan jag equipa den så, okej. Okay. Okej, de här pantsen. De här pantsen är inte bra. Den här grejen är inte heller bra. Men... jaha. Ah, yes. Delete. Yes, delete. Yes, delete. Yes, delete. Nej! I wanna vacuum stuff. Double kill. Double kill. Okej, vacuum. Varför kan jag inte vacuuma grejer? Okej, se. Mando listening. Elden near your operation access plan. Terrible news should have something. Okej, jag är ganska confused just nu. Nej, aj! Jag vet inte vad jag ska. Men, aj! Stop shooting me! Jävla battlebots. Get that robot moving! Ah, det är den där superroboten som låter gigantisk. Som jag har innan, och där borta. Okej. The Exiles are trying to power up a giant Elden robot on Crimson Isle. But the Dominion has a zero-tolerance policy on traitors trying to steal their toys. Prediction? Someone's about to get spanked! Okej, okay. Got it. Okej, jag är här. Och gör typ ingenting. Vart är man? Vart ska man? Jag skulle göra något typ större roboten. Shit. Var är större roboten? Hey big robot, where are you? Jag såg ju den här uppifrån. Aj! Okej, okej. Jag fattar att ni är arga för att jag har brutit mig in här, men... ska vi ta det här utan vapen? Är inte det bättre? Double kill. Yeah, double kill. Där var ett moving. Ja, jag vet, jag ska bara hitta den. Där borta. Okej, jag ska upp här då. Oh my god. Wow. Epic. Jag kan inte göra någonting här. Inte heller här. Och nu till. Det kanske ligger bra. Okej, här då. What's this? No idea. Okej, gissar man ska hit. Okej,
Everyone is in an area that contribute to and finish public events. Victory and rewards for all. Aj! Alright, okej, ni badar. Triple kill. Level up. Double kill. Double kill. Get the bullet right. Vad ska man göra? Kan man upp på den här kanske? Här. Jag vet inte. Nej, okej. Okej, I get it. Double kill. Double kill. Okej. Okej, jag ska in här. Här ska jag göra någonting. Exit. Nej. Yes. Säger vi. Vad händer då? Ah! Uh-oh. Well, this is nice. Need assistance to gather more data. You will launch drones and satellites and... Are you flying away? Well... Well... Okej, jag vet inte vad som händer där. Jaha. Som sagt, det här är beta, så jag vet inte vad som händer där. Det kanske är någon crashbug. Ja. Så spekrashade. Ja. I alla fall så tack så mycket för att ni har tittat på det här avsnittet av Wildstar. Lite kortare avsnitt, vi får se vad som händer i nästa. Hejdå.